det alltså vi var alltså Havsbrún så där att det här skipande alltså här dömes flytta där förr ut från Tufarjo showis och då heter vi är kär nu. Och så fat har tillsättning till mjölna och ta fint också sen där mjöl ut och så lyser. Men så är det Bergfrost, det tagar ut efter. Tar ett tag med från Pelagos med Lanna och sen skip landa här till första gångslå och här något snack. Det är rätt jag med. Och så är det Pelagos, så är det next skip, alltså en liknande skip kan öjna sig där. Alltså att det är säsongen som jag kommer att leka sig för 24 månader om året. Och det samma är alltså utländska skipen och det folk som bunkrar här ute. Så är det också en skip som kommer efter troll och reglerar troll och först så in tjavånne så. Och här är det, här är vi tar av kajot och vi tar av pedalarsen och får kärle ett annat så. Det kan vara också en del som reglerar det alltså. Planen är att jag finns ju först med ett träd. Norrätt som fortfarande sig på en solrätter. Framförallt här som bockar är och Rolangri och så är det vi klarar alla funktionerna så att det här är det. Här är next shift som kommer till Bergfrost, Pelagos och bunkring. Och till bara trutjar som ska lysa i öjseskallar lite här. Så. Och vi har nött hela ystrakt. Alltså nu med ankor bojar vi först. Alltså äntligen bunkra, ettla avkipa, ettla lägga upp till Bergfrost. Men så får jag först med att säga att så får vi ett fisk. Tant öppnade sen, att det här ständer av. Plus det att vi kommer få ära färslor innan bunkrat. Vi får en exit från Viger. Som vi faktiskt gör nöjd till det här splåstret av löten. Ja. Så. Det här var inte för att öka sig om trafik. Ja, vi tar en mekan trafik. Ja. Det är inte om 1000 kg på varje, det syns du är. Det här tar lite långt och ända för en vikna ner till Skottland som vi får. Ja, jag tar inte allt om. Trots allt här som förut och in. Ja, det var ju som det är helt ändaligt, men det är när vi är alltid. Så jag är vänna och råknar vi att det är fler gång kommande år. Jag kan ju vara långt vid 40 meter och först på det här var enka bataljer med tankor. Det växer om jag upplandet växer där öjlarna är här ute och här. Ja, det är läckpankar. Hvis du börjar i januarmånen så var det vanligt att nödavannan får nya fiskar makrel nere i Kjettland, men det är inte möjligt akkurat nu, men så var det också happy att det finns lott nu i Ösland. Det är fyra, ja. Så tablet landade i januar-februarmånen i år, och så kom ju svartkjaften ut i cirka juni. Och hellre äldre juni, så som stänker du i. Men jag är väl jävla nostalja med att fiska makrel och lägga ett makrel. Så nu är det möjliga nästan allt det här. Och tack nu för det att jag till jävla är. På forsmedra träd, vi rattliga där var dojpe, därför har jag hållit mera mer 20 meter. Så vi tar en 100 meter här på en kvar vi är från 14-15 meter ner till 20 meter och resten är liksom 12-13 meter. Jag har inte styrt nägra sig som Norrland och det är så mycket. Ja, det största skipet som vi har haft in var 200 meter. Vi tar flera uppe möter i 200 meter. Det var stort. Det var väldigt.